Hej hörni, jag är Sebastian och idag har jag lagt ut en till video. Det heter Freddys kaffe 2. Ja, Freddys kaffe 2, nu har den kommit ut. Och med lite editing kan man säga, fast inte så, för jag har väl en gammal Nexus phone, ja, telefon. Så då vill, det var halva filmen kvar, för jag vet inte vad jag tryckte för knapp. För jag hade halva filmen kvar, men... Ja, men... Och vem skälde kaffet? Så ifall ni kan kolla lite. Vem skälde kaffet? Var det Barney eller var det Freddy? Vem vet? Kanske det var Barney eller Freddy? Kanske det var båda som teamade? Och vem säljde till och med kaffet? Var det Gudrun eller Barney? Vem vet? Förlåt för ögat, för det ser så konstigt ut. Ja... Men ja, och en till uppdatering. Vi har fått 10 prenumererare. Det är så mycket. Inte kanske för de andra YouTubers som kanske har, jag vet inte, några miljoner. Som till exempel PewDiePie, han har skitmånga och jag bara 10. Men ja, fortsätt att prenumerera. Vi har vuxit jättemycket nu om de här månaderna. Och ja, och till och med ett år, så... Ja, vi kan fortsätta. Jag ska fortsätta och göra mer videos nu, för ja, nu har jag fått 10 prenumererare. Och jag kommer ihåg när jag typ som sa till mig själv, 10 prenumererare, då betyder det att då ska jag göra dubbelt så många videos som jag bara kan. Typ som hela tiden vlogger, kanske när jag leker med Lego, kanske Gudrot ska spela, vem vet, vi får se. Ja, vänta, en sekund. Ja, bara när jag skulle bara kolla någonting. Så ifall Gudrun ska spela någonting, det får ni kommentera. Ifall typ som Gudrun ska spela Minecraft, Fortnite, Team Fortress, typ som Roblox, gör de där 4. Så ja, då får vi se. Ska jag spela? Ja, kanske. Köp det nya kaffet, hörni! Det står jättenytt, hörni! Nu alla måste köpa. Det är fake Gudrun. Så, han hela tiden, han gillar saft. Jag gillar saft. Ja, han gillar saft hela tiden, så... Ja, då vet ni hur det är här och hur jag är. Jag är jättebra så här, och Gudrot här är också... Det är prenumererat, nu kör vi! Woo! Ja. Jag hatar kaniner. Ja, jag vet. Så ja, hej då!